Välkomna till Palmemordet på Youtube. Jag gör en podcast som heter Palmemordet. Jag har spelat in två avsnitt Jag ska spela in det tredje väldigt snart. Jag tänkte ha tre avsnitt kvar till 30-årsdagen. I den podcasten kommer vi i detalj gå igenom då alla spår förr eller senare. Men jag tänkte hoppa till två intressanta dokument som jag inte kände till när jag började läsa om Palmemordet. De har båda att göra med Sydafrikaspåret. Då. Det här måste vara, om det här var ett riktigt dokument, så måste det vara det bästa beviset i hela Palmemordet. Här är som en reseräkning. Ställd den 14 mars 1986 till Craig Williamson, som är Managing Director på Longreach, och Longreach är ett jätteskumt bolag. Från Roy Allen då, som har pekats ut som Palmes mördare. Och vad gör då Roy här i sin reseräkning? Här kollar vi. Han är i England. Ja, visst. Han åker till Danmark. Han kommer till Sverige den 27 februari. Tar in på Hotel Wellington. Och här är det jätteintressant för att det här är alltså ett dokument som har läckt från Sydafrika efter att apartheidregimen föll. Och eh, vi vet ju att faktiskt eh, Palmeutredningen tog in alla hotelliggare från den 28 februari så att vi borde kunna veta om det fanns någon människa som passade in på Roy Allens beskrivning på Hotel Wellington, men jag vet inte om den undersökningen har gjorts. Och jag tror att den har gjorts, för jag tror att palmutredningen faktiskt har utrett saker. De har hållit på ganska länge. Men eh, han är alltså i Sverige fram till eh, den 29 februari. Men det finns ju ingen den 29 februari 1986. Eller hur? Det är 30 år sedan det är skottår i år. Det är 2016 nu. Nej, det fanns ingen 29 februari så det här ser ju väldigt konstigt ut. Det här dokumentet förstörde helt trovärdigheten hos alla dokument som läckte från Sydafrika här, För att Palmutredningen tyckte att så här gör man bara inte. Men vi måste komma ihåg att Longreach är ett privat bolag som jobbar för Sydafrika och inte för Sydafrikas säkerhetstjänst. Men det finns ett till dokument här då. Det här är en underrättelserapport från den 15 oktober 1985 då, som också har kommit fram i det här sammanhanget. Och här får vi då läsa att anti konferensen då, som skulle vara i Stockholm februari 1986 den har kommit till underrättelsetjänstens uppmärksamhet då i Sydafrika. Och svenskarna är oroade över att Palme gillar Sovjetunionen Palme är en stor fara för, mot Sydafrika och borde ses som fiende till den Sydafrikanska staten. Och den förut förutslagna eh, aktionen mot Palme borde nu få mer prioritet. Och den här anti konferensen skulle vara det perfekta tillfället att eh, ta de nödvändiga stegen mot här Palme. Och Det finns flera observationer som tyder på underrättelseagenter från Sydafrika som var vid den här Apartheid-konferensen. Men jag kommer att länka er till en sida som har en massa av de här dokumenten. Så får ni bilda er egen uppfattning. Det kommer att ta ett bra tag innan jag kommer till Sydafrikaspåret. Men jag har funderat på den här reseräkningen flera gånger. Kan det vara så lätt? Kan det finnas ett så graverande dokument som faktiskt visar då? Och om man, om man pratar med folk i Sydafrika så verkar de ju väldigt övertygade om det. Det är klart att apartheidregimen dödade Palme varför skulle inte göra det? Men vi återkommer med mer om Sydafrika spåret i podcasten. Tack för att ni kollar.